sedan i ett land långt, långt borta levde det två läskiga professorer. Jag kommer här. Och nu där. Hela dagarna skrämde professorerna folket i landet och alla var livrädda för de två professorerna. Högt upp. Jätteläskiga slott. Alla var livrädda för de två. Nej! Och så var man fram tills en dag när jag tog inte längre var så rädda för de två. Det här är berättelsen om deras. Thank you.
taget. Jag är så jävla trött alltså. Alltså det är värdelöst. Folk blir inte rädda längre. Alltså förut liksom alla de här gråtande barnen. Allting, det finns inte kvar längre. Vad gör jag fel? Alltså, vi letar ju efter hemligheten bakom den riktiga skräcken. Känner du någon som är lite läskig än vad du är kanske? Ja. Okej, ja, jag känner en som är, ja, men rätt mycket läskigare än jag. Ja, men vem då? Vampyren! Alltså, vi vill träffa honom. Va? Följ med oss till vampyren. Följ med nu. Riktigt läskigt. Ja, men vem då?
bekväm? Ingen fara där. Det kommer gå jättebra detta. Du tar en titt på C-13 nu. Ska bara gå och pilla lite här. Finns en. Väldigt läskig. Kan du sluta upprepa allt? Han är stor. Han är lång. Stor. Lång. Han styr folks undermedvetna. Får dem att göra saker de inte visste att de kunde göra. Och som de inte vill göra det. De kan göra det. Allting är. Och det är doktor...
Doktor Läskig. Ja, vi har inga superhemska krafter och... Det handlar inte om vad du har för krafter, det handlar om vad du har här inne. Din vilja. Viljan? Ja, viljan. Det är bara din fantasi som kan stoppa dig. Resten måste du fylla upp själv, känna det från topp till tå. Fylla ditt inre med dig själv. Alltså, vad pratar du om? Jag pratar om fantasin, tilliten, tron, begär, tro på sig själv. Du måste tro på dig själv. Ni måste tro på er själva. Ska jag tro på mig själv? Jag tror på mig. Men. Magin då? Ja. Magin existerar inte, men illusionen.
Vadå? Så allting var bara på låtsas? Men blev du rädd? Ja. Men då var det ju inte på låtsas. Men då har vi det ju, då har vi svaret! Vi har hittat hemligheten. Det är bara vi som vet den. Vi har hittat den! Ja. Tack! Ja, ta fram den så kör vi! Ja, men kör du den, ta fram den. Det är du som har den. Har resan varit förgäves? Får jag vara med igen? Nej, här är den! Alltså, den var här borta. Ja, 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 ja. Kör nu. Nu åker vi. Let's sing a day.
Ghostbusters. Vi måste gå, vi kommer för sent till repet. Kom. Thank you.
mycket! Vi samlas på scenen en gång! Det var bra överlag, men det är ett par detaljer som vi behöver slipa på. Ett! Ge Tony mera fokus! Det ska bli alldeles suddigt bakom, fattar ni? Ja. Ja. Och sen, snälla ni, det är skräck vi sysslar med. Får jag se lite rädsla i ögonen på er, va? Ja. Clownen, du måste få ett mer seriöst intryck, okej? Okay? Kapellmästaren, är det något du vill ta när vi samlade? Nej, det är bara en liten grej till orkestern. Ja, men kör nu med en gång. Okej, okay, jag tänkte på Kodat i takt 35 som leder till sängnot i 9. Det går ifrån fortissimo innan ritardandot till piano efteråt. Vi måste vara tydligare med nyansskillnaderna. Och dessutom, C-delen, den kromatiska delen, det ska vara svagare men ändå markato, okej? Okay? Tack.
död. Blod och död och våld och smärta skriande om natt. Fobi och folk som kryper fram med mörket lidande. Och satans alla hundar som vill äta dig. De sitter dig i sticken, det känns inte bra. När Frankenstein vill hacka dig i små bitar. Han grymtar, pustar, stönar, pustar nitroglycerinet rinner ner i halsen. Ditt förstånd har övergett dig. Du är ensam havets djup. En utskog i den svarta natten läkare som slarvat genom sin utbildning. En nazist som fått en stadig plats i riksdagens stora spindlar ringde i sin norska sjuka dröm att han är kanske som aldrig slutar borra dig. Hon glömde bort att ge dig din lokal bedövning. Nalle Pue, pedofil och ensamhet. Förvänta dig vid varje gäst och torget som du står på, det är tomt och du står ensam kvar. När verkligheten rasar samman, ingen bry sig om att pengar styr våra moralprinciper. Vem är grin? Vem skräcker sig? Det är oss i stycken! Då har vi en massa skräck och då tycker jag att vi väljer tre och så fokuserar vi på dem. Jag tycker vi ska med verkligheten och gamla tanter. Mm. Kan vi inte hålla oss till klassisk skräck, typ Dracula? Ja, det tycker jag. Men skulle man inte kunna ta de karaktärerna och sätta dem i en vardaglig situation? Ja, precis. Som The Village. Fast skräcken finns i byggen. Bra! Där är vi inne på ett bra spår. Jag tycker vi gör så här, vi skiter och gör en egen story. Så tar vi bara en film rakt av och gör på scen. Så gör vi, och vilken film tar vi då? Ja, jag vet, The Shining. Nej, vi kan väl ta Titanic. Besökarna. Kan vi inte göra skräck och kalla Anka? Eller Titanic. Robin Hood. Nej, men nu tycker jag vi röstar The Shining frågetecken. Ja. Yeah. Grymt. Mm. Vänta. Varför ska vi sätta upp The Shining överhuvudtaget? Ingen som sätter upp The Shining egentligen. Vi har ju bara som spelskäl för att göra det egentligen vi gör. Okej, men är alla med på det här då? Fattar alla? Jag fattar. Alltså det handlar om det här med cirkeln. Alltså vi kommer spela dem. Medan de gör en uppsättning med oss. Jag tänker inte spela någon teater. Men fattar du inte att nu när du säger det där, du kommer bara säga det sen i föreställningen. Ja, eftersom det vi spelar nu, det blir det manuset vi ska spela sen. Vi skriver ju det som de säger att vi säger, för det är det handlar om. Men vänta lite nu! Vem är det då som sätter upp The Shining från början? Nej. Är det vi eller är det de? Nej, alltså vi nu, ingen cirkel, glöm det. Nu kör vi på The Shining i en vecka och sen så kommer vi på det här då. Och då gör vi föreställning om att sätta upp The Shining. Aha, som en konstnär som vill porträttera en knarkare. Och då börjar han knarka själv en vecka för att sen göra ett konstverk om det. Hörrni, jag tror att vi måste hålla det här lite enkelt så att publiken har en chans att hänga med i vad som händer. Jag håller med Emily, vi kommer ju tappa publiken. Ja, vi kommer tappa publiken, det var det vi skulle göra, det var det som var grundidén ju. Okej, men i den här diskussionen är viktigt att alla yttrar sig, så ni som inte har sagt någonting, snälla. Men jag fattar inte. Vadå, fattar du inte? Jag säger bara detta en gång. Du säger inte förstår någonting.
Men vad var det egentligen du sa? Jag ser att din ring är väldigt rund, men jag är rädd att min hjärna har gått på grund. Att vi spelar människor blir väl en grej, men hur kan de sätta upp en musikal om det är det här? Vi spelar människor som spelar oss. Hugget där hela vägen. Sådär, men det är jättebra annars. Tycker du verkligen så? Ja.
jag förstår inte på den här skådespelaren överhuvudtaget. Hur kan han tro på den här idiotuppsättningen under Shining? Du måste tänka större. Alltså, du tycker att det här är som Kulturveckan i Visby. Men den här skådisen, det är första gången han är med i något. Det är som Broadway för honom. Du kommer sätta det. Jag har en grej också. Alltså hon är dörrtjejen. Jag menar, hur stort tänker hon? Är hon liksom, är hon nöjd med sin roll och så? Hon är taggad. Alltså okej, okay, hon spelar dörr idag. Men vet, imorgon kanske hon spelar hund och i övermorgon har hon en huvudroll. Alltså får jag bryta? Ja, fan. Alltså, det här känns ingen bra. Okej, okay, men vad är det du känner att du behöver? Ja, men jag känner att jag behöver... Alltså det finns liksom ingen logik i det resonemanget. Vadå liksom... Vadå... jobba sig upp på så här hus och dörr. Alltså jag känns inget bra. Jag förstår henne. Jag tror inte på min... Nej, men jag säger. Ni måste inte tro på det! Text! Fake it till you make it, va? Just det! Men vi tar det en gång till. Vi tar det. Är ni med? Thank you.
ens. Göra något så simpelt som att ta en hand och en hand till. Och så klappar. Nej. Jag är less på det här. Vi tar paus. Det är okej. Det är klockan ett. Då blir det nya akter. Då skiter vi i det här. Det är slut. Jag säger det med. Start. Yes.
ta show, på spåret, chilla, fika, dansa, politisk åsikt bryr mig inte, religion bryr mig inte, grupper, vi som tycker att de ska ta bort kakan från cheeseburger, kan av ED! Där? Ja? Tja! Tja! Gör du? Inget spess, chillar, si? Si? Ja, själv. Ja, ah, inget särskilt. Händer ikv, utgång eller? Lätt, ladda ju är... Okej! Jag visste inte att Ralf hade fotsvamp. Lol. Alltså jag känner inte att jag kan stå riktigt för det här. Jag drar mig ur fotot. Så. Mys med älsklingen ikväll. Thank you.
guys are evil. I'm a lover. It's wrong. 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 Goodbye. Himmel blir blå när jag kall i hav som ett tebel kaffe. Jag tog mig från 0 till 100 till fläskfly på tallriken. Potatis blev mig som blev en annan. Varför? Ingen aning. Ingen aning. Tack! Tystnad! Tyskland! Bellevue, Belgien! Mohammed Ali till Mark Tyson. Vem blev där? Inte jag. Kom jag hit? Nej! Såg en mås cirkulera vid hamnen. Som om han letar efter en vän. Vad är det där? Kärlek. Och kanske en lösning. Du är vackraste någonsin jag sett. Vill du bli min? Kanske, han vill bli av, ingen aning. Han tjekkan, tjekkan, ta mig dit. Teckningen Lisa Holland, hon var alldeles för liten. Den blev platsen stor och sen vår.
Tillbaka till ämnet. Varför beter ni er som ni gör? Vad är er hemlighet? Att leva är att simma från stranden du till stranden jag. I havet vi. Vill du ingå i ett förhållande med mig? Jättegärna. Om du berättar hemligheten först. Vi måste ju lära känna varandra. Nej! Jo, nej! Jo, nej! Jo, nej! Jo, jo! Ja! We'll be right back.
smakade maskarna bra. Vi går över blodstänkta golv, faller av. När spöken dansar han på klockan 12, faller av. När ben knott och skramla och dö ska här ramla. Vi går över blodstänkta golv, faller av. Vi går över blodstänkta golv, faller av. När spöken dansar han på klockan 12, faller av. När ben knott och skramla och dö ska här ramla. Vi går över blodstänkta golv, faller av. Vi går över blodstänkta golv, faller av. När spöken dansar han på klockan 12, faller av. När ben knott och skramla och dö ska här ramla. Vi går över blodstänkta golv, faller av. We'll be right back.
AB. Det låter ungefär som man skulle tjäna pengar på äldrevården. Ja, ja. Hej! Måste vara du som är Tim. Kim! Hej Tim! Välkommen till Gammal AB. Här har du ingen tid att förlora, ser du. Effektivitet! Har du förstått? Alltså, jag fattar ingenting, tycker jag. Är det något du undrar över? Ja, jag hade en del frågor. Vad bra, då går vi vidare till städskrubban. Ja, det var väl allt då, Tim? Kim! Men gud, så bra. Ska vi se, sätter vi igång här. Har du dina uppgifter här? Behöver du den? Nej. Behöver du den? Glöm nu inte effektiviteten, hörru! Nej. Hej då, Tim! Uppgifter för nye praoen Tim! Tim! Åh! Rum 1. Greven. Ge dropp. Obs, akta tänderna. Men var ligger rum 1 då? Här. Där då? Kanske låg och sov? Ja. Vet du vem jag är? Nej. Jag är greve av Transylvania. Storsint, praktfull, ja du vet. Jag har 7 slott, 5 herrgårdar och ett sommarställe på Gotland. Jag gillar små flickor. Mysiga hemmakvällar i källaren och mörka morgenskenspromenader. Du äter vitlök. Jag hatar vitlök. Du skulle bara våga sätta din fot här igen. Din lilla pyttefnäst. Fyt! Äckliga blodälskande pedofilgreve. Rum 2. Drottningen. Säg du. Obs, ta ej emot gåvor. Oh ja, here we go. Spegel, spegel på väggen där. Säg vem som fagrast i landet är. Kristen Stewart från Twilight New Moon. Spegel, spegel på väggen där. Säg den som fagrast i landet är. Nå? Du. Du visste jag det redan. Du ska få någonting av mig, pojk. Åh, oh, nej. Det är bra. Varsågod. Ta ett äpple. Nej, du, det är bra faktiskt. Ta ett äpple. Shit. Idiot. Rum 3. Frankisten. Kolla hjärtrytm. Oh, yo, here we go! Oh.
idiot. Vadå, jag som gjorde någonting? Rum 4. Doktor Jäkel. Uppgift: ge medicin, men inte för mycket. Det här ska inte vara något problem i alla fall. Hugo! Oj, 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 oj
9 kom från SII, Statens inspektionsinstitut. Jag är en inspektör! Gud, så trevligt. Kom in. Jag är här med anledning av en saknad rapport från den förra inspektören som varit här. Jaha, ja. Men vet du vad, han kanske kom bort i pappersarbetet, va? Kaffe? Nej, tack, det är bra. Jag kommer ju från staten. Jaha. Ja, men då tycker jag väl att vi sätter igång då, eller vad säger du? Så vi kan ju börja med att titta på de gemensamma utrymmena. De har vi ju alldeles här då. Och sen kan vi gå vidare här, så ska vi gå vidare här. Jättespännande liten rum. Det är lite trångt här, så om du går före mig in här så ska du få se. Så. Fotsulor. Är det så här att vi har rationaliserat bort fjärrkontrollen för er, vilket innebär att ni får resa er på era stapplande ben och gå fram till TV-apparaten. Lycka till. Just det, till. Slog mig ju. Hej och välkomna till Mitt i naturen. I dagens Mitt i naturen ska vi hälsa på oss våra vänner, de svartskättade skalbaggslarverna, som lever mitt i naturen. De lever i stubbar. Och livnar sig på förruttnade as som av en händelse fastnat där. Under parningsritualen så gnider sig hanarna mot varandra. för att öka potensen och utsöndra en doft som drar till sig honorna. Det är fascinerande djur det här, tycker jag. Alltså idag så såg jag Benny tillsammans med Mia i poolen. Och jag tycker att det är konstigt, för att Benny han borde liksom se igenom så att Mia är värsta slampan. Hon har liksom legat med alla, typ alla här. Och typ alla utanför Paradise Hotel också. Alltså hon har ju legat med Andreas och Jonas och Kalle. Och typ han, den här killen som åkte ut första veckan också. Som blir den som kvar. Och jag har hört att hon har legat till och med Sofie. För att Malin sa det, att när Sofie hade singelrummet. För att Andreas vann då trekant med Johan och Kalle. Så att hon låg Malin med Sofie. Fast det hon hade sagt till mig. Jag vet inte, i alla fall så tänkte jag att Benny borde genomskåda Mia. För att hon är falsk och nere, hon är jättefalsk. Till och med hennes tuttar är falska, man ser det. Alla ser det lång väg liksom. Men Benny, han är fin kille och jävligt. Ja, hej och välkomna ska ni vara till dagens avsnitt av Överraskningslådan. Där vi varje dag öppnar en liten låda som innehåller de mest fantastiska små sakerna. Om vi skulle ta och titta på dagens låda, vad kan det finnas i den här då? Vem vet? Då tar vi av locket. Och vad hittar vi väl här? Jo, vad spännande. Ja, det var veckans tv-tittande. Det var väl kul. Då var det rastning av dag vad? Ja, rastning av dag vad. Kan jag få repet? Vilket rep?
det repet. Strunta i dem, va? Du är mer värd än dem, hör du? Ni har i alla fall bingon kvar, va? Så de här gamlingarna kanske bara är lite läskiga så här till en början. Men ingen förtjänar att bli behandlad så här illa. Inte ens en greve som inte gillar vitlök. Eller en självupptagen drottning som bjuder på förgiftade äpplen. Eller en Frankensten som typ dör hela tiden. Eller en schizofren gammal doktor som knappar piller. Eller jag bad en massa matskapsvärd. Det är inte okej. Alla har rätt att leva. Kan inte förstå. Inte okej.
igen. Vad gör du? Kommer du hit? Kommer du aldrig ut igen, det minns du väl?